här visar jag det enklaste sättet att omvandla enheter mellan varandra. Vi pratar om enheten meter. Så vi har enheter som är mindre än meter och som är större än meter. Meter är själva grundenheten. Deci betyder tiondel, så decimeter betyder tiondelsmeter. Centi betyder hundradel, så centimeter betyder hundradelsmeter. Milli betyder tusendel, så millimeter betyder tusendelsmeter. Och här har vi två enheter till som inte används i Sverige. Och det är deka, betyder tio meter. Jag har stort D och för att skilja mellan deci och deka. Hekto betyder 100, så hektometer betyder 100 meter. Kilo betyder 1000, så kilometer betyder 1000 meter. Nu, jag har några enheter som vi ska omvandla till alla de andra enheterna samtidigt. Så med detta sättet behöver man inte multiplicera eller dividera med 10, 100 eller 1000. Så det är ett enkelt sätt. Det är bara att stoppa in värden här och sen läsa var vi vill läsa någonstans. Låt säga att vi har ett kilometer. Så vi skriver entalet på de där enheterna som vi har. Entalet skriver vi på där det finns enheten. Till exempel nu har vi kilometer, så entalet skriver vi på där. Så det är en. Nu om vi vill... om vi behöver hektometer, då skriver vi bara en nolla. Då är det 10 hektometer. 10 hektometer. Så, om vi behöver dekameter, vilket används inte i Sverige, men i alla fall 100 dekameter, det behöver vi inte skriva. Om vi behöver meter, då stoppar vi en till nolla. Då har vi här 1000 meter. Och... nu ska vi se, om vi vill ha decimeter, då stoppar vi en nolla till här. Då är det 10 000 decimeter. Decimeter och så vidare. Nu har vi en meter. Nu ska vi skriva den här en meter där enheten är en meter. Nu har vi en meter. Nu ska jag omvandla den till decimeter. Då är det 10 decimeter. Då ska vi 10 decimeter. Och om vi vill ha centimeter, då stoppar vi noll här till. Då är det 100 centimeter. Så. Vill vi ha millimeter, då stoppar vi noll där. Då blir det 1000 millimeter. Så nu har vi omvandlat enheten meter till decimeter som är 10 decimeter, till centimeter som är 100 centimeter, här är gränsen här, och millimeter 1000 millimeter. Okej, vad händer nu om vi vill ha hektometer? Så vad ska vi göra här? På samma sätt, vi stoppar in nolla här och stoppar vi in nolla här. Så vill vi ha hektometer då eftersom det här är meter... meter är mindre än hektometer, då är det 0,01 hektometer. Detta kan vi skriva som 0,01 hektometer. Så, en till. Vi vill ha i kilometer, en meter i kilometer, då stoppar vi en nolla till där. Då, eftersom det är mindre än kilometer, då stoppar vi noll, det här nolla. 0, det här är gränsen, 0,01 kilometer. Så blir det 0,001 kilometer. Kilometer. Mm. Okej, det var det att omvandla en meter till de där enheterna som är mindre än en meter och de som är större än en meter. Vi är färdiga med den. Nu ska vi komma till nästa. Vi vill ha 150 centimeter. 150 centimeter, hur ska vi omvandla det till andra enheterna? Så, entalet på den är nolla. Då ska vi stoppa den i centimeter och resterande till vänster. Så, centimeter har vi nolla här, femma här och ett här. 100, det här är 150 centimeter. Okej, vill vi ha den som millimeter, då stoppar vi nolla där. Då blir det 1500 millimeter. Enkelt. Så
Vill vi ha den, det var 150 centimeter, vi vill ha decimeter, då är det bara 15 decimeter. Läser vi den, 15 decimeter, för att här är gränsen till decimeter, då är det 15 decimeter, punkt slut. Decimeter. Okej, okay. Vill vi läsa den som meter, då är det gränsen är här. Här ska vi ha kommat. Så 1,5 meter. 1,5 meter. Mm. Okej, okay. Vill vi läsa den, vill vi omvandla den till deka och hektar, det är inte så mycket i Sverige, men i alla fall vi sätter nollor här. Och här kilo. Vill vi läsa som kilometer, hur många 150 centimeter, hur många kilometer blir det? Då läser vi härifrån 0,0015. Så i kilometer blir det 0,0015 kilometer. Mm? Så enkelt är det. Det är ju bara att stoppa in på rätt ställe och läsa från där man vill ha det. Så. Nu vill vi ha 2,53 kilometer. Hur ska vi omvandla den? 2,53 kilometer. Så entalet på den här är 2. Så stoppar vi 2 här. Så för kilometer kommat är här, gränsen här. Så 5 kommer placeras i hekto stället och 3 i deka. Okej. Okay. Så vill vi läsa den som hektometer, då blir det 25,3. 25,3 hektometer. Så vill vi läsa den som dekameter, då är det 253 dekameter. Vill vi läsa den som meter, eller omvandla den som meter, då blir det 2530 meter. 2530 meter. Mm. Så, resterande är enkelt. Bara stoppa nollor och läsa. Nu blir det hur många decimeter? 25,300 decimeter. Mm. 25,300 decimeter och så vidare. Och stoppa nollor. Mm. Enkelt. Resterande, ska vi se här, vi kommer till 0,25 meter. 0,25 meter. Entalet är nolla här. Den här nollan stoppar vi i meter stället. Så meter, 0, 0,25. 0,25, det här är 0,25 meter. Så vi vill ha som decimeter, då är det 2,5 decimeter. Om man är till 2,5 decimeter. Okej, okay, vi vill omvandla det till centimeter, då är det 25 centimeter. 25 centimeter. Vi vill omvandla det till millimeter, då står vi nolla där. Då är det, ni kan gissa själva, att 250 millimeter. Mm, enkelt. Så vill vi omvandla det till kilometer, då ska vi stoppa nollor här och ska vi stoppa en nolla där. Kilometer, så ska vi skriva 0,00025 kilometer. Då blir det 0,00025 kilometer. Så enkelt är det. 469 meter. 9 är entalet på den. Vi stoppar det i meter. Och 6:an här och 4:an där. Så 469 meter. Så vill vi läsa den som omvandlar till kilometer, då är det, eftersom det här är mindre än kilometer, då blir det 0,469 kilometer. 0,469 kilometer. Mm. Så hektometer, vill vi läsa den, så 4,69 hektometer. Vi vill läsa den som decimeter, stoppar vi nolla, då 4690 decimeter. 4690 decimeter. Och vi vill ha som millimeter, centimeter, stoppar vi nolla. Och vill vi läsa den omvandlat till millimeter, stoppar vi nolla till. Då läser vi det. Så enkelt är det.